Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från Wikipedia. Det här är avsnitt 21, om Stockholms historia. Det som skulle bli staden Stockholm började sannolikt anläggas redan på 1180-talet, kanske 1187. Medan staden officiellt anses vara grundad År 1252. Det äldsta bevarade skriftliga dokumentet som nämner namnet Stockholm är Birger Jarls skyddsbrev för Fogde kloster, 1252. Och traditionellt anses därför Birger Jarl vara stadens grundare. Befästning och övrig bebyggelse tillkom på den så kallade Holmen nu Stadsholmen, jämte några mindre öar belägna i gattet mellan Mälaren och Saltsjön. Genom landhöjningen hade dessa på 900-talet blivit tillräckligt stora för att kunna tas i anspråk för ett fiskeläge med permanent bosättning. Fornlämningar visar att Stockholmstrakten varit bebodd sedan stenåldern. De äldsta stenåldersfynden i området är från 6000 år före Kristus och många spår efter mänsklig aktivitet finns även från brons och järnåldern. Genom riksrådets privilegiebrev 1436 fick Stockholm stadsprivilegier, vilket brukar användas som referens för starten av Stockholms roll som huvudstad. 1520 intog Stockholm för första och hittills sista gången av en främmande armé när danske kung Kristian II belägrade staden och utropade sig själv till kung över Sverige. Tre år senare intog Stockholm av Gustav Vasa varmed en stark svensk stat successivt etablerades med centrum i Stockholm. Under stormaktstiden inleddes den första organiserade stadsplaneringen under överståthållaren Claes Larsson Flemings befäl, varmed staden expanderade ut på nuvarande Norrmalm och Södermalm. Det gamla slottet Tre Kronor totalförstördes i slottsbranden 1697. Därefter uppfördes Stockholms slott på samma plats. I mitten av 1700-talet och den så kallade frihetstiden hade befolkningen ökat till drygt 60 000 invånare och Stockholm hade utvecklats till landets ledande industristad. Under Gustav IIIs regeringstid 1771 till 1792 upplevde staden ett kulturellt uppsving. Bland annat grundades Konstakademin och Kungliga Operan. Första hälften av 1800-talet medförde en period av stagnation, då trångboddhet, fattigdom, svält, bristande hygieniska förhållanden och graserande sjukdomar var stora problem. År 1850 hade Stockholm 93 000 invånare. Industrialiseringen från 1860 och 1870-talen kom att bli en av stadens mest expansiva perioder. På 35 år kom befolkningen att öka till 216 000 invånare. En ny stadsplan togs fram under ledningen av stadsplaneraren och politikern Albert Lindhagen. Och mot slutet av 1800-talet byggde staden snabbt ut på malmarna med en regelbunden stenstad. De första järnvägarna, gasverken, vattenverken och elektricitetsverken införlivades i stadsmiljön. Åren kring sekelskiftet 1900 hyste bland annat den stora Stockholmsutställningen 1897 och de olympiska spelen 1912. Sverige och Stockholm blev lyckligtvis förskonade från de två världskrigen under 1900-talet. Och när freden kom i maj 1945 påbörjades ett av stadens och landets största stadsomdaningsprojekt. Norrmalmsregleringen. Som skulle omvandla nedre Norrmalm till en ny stadsdel. Och där skapa det nuvarande Stockholms city. Landhöjning och forntida bosättningar. Inlandsisen började smälta för 18 000 år sedan och hade dragit sig tillbaka till Stockholmstrakten cirka 11 500 år innan vår tid. Det geografiska område som idag utgör Stockholm var havsbotten i mer än tusen år efter att inlandsisen hade smält undan. Stockholmsområdet låg cirka 160 meter under nuvarande havsnivå vid tiden för den Baltiska issjön. En sjö som tömdes för drygt 11 500 år sedan. Under denna tid hade den postglaciala landhöjningen påbörjats. En genomsnittlig höjning med 11 mm per år. Och som fortgår än idag med cirka 3,8 mm per år i Stockholmsområdet. Stockholmsområdet var därför länge ett örike. Den del av Stockholmsåsen som skulle komma att bebyggas med Stockholms medeltida stad, Stadsholmen, reste sig ur Östersjön vid mitten av 900-talet före Kristus. I Stockholmsförorten Huddinge, söder om Stockholms kommun, har man funnit de äldsta lämningarna av stenåldersjägares och fiskares boplatser. Från cirka 6000 f.Kr. Fynden återfanns vid sjön Gömmaren, i Gömmarens naturreservat. Och idag ligger dessa fynd 55-60 meter över havsytan. Den äldsta boplatsen inom det som idag utgör Stockholms kommun finns i Skrubba i stadsdelen Skarpnäck. Boplatsen har en utbredning på cirka 20 gånger 60 meter och har daterats till omkring 4000 år före Kristus. Samtidigt med etableringen av bondenäringen i södra Sverige. Här påträffades under utgrävningarna bland annat härdgropar, två skrapor och stora mängder kvartsavslag Spån. Från redskapstillverkning. Ett av de märkligaste stenåldersfynden är en stridsyxa. Förr kallade båtyxor. Den så kallade miniatyrbåtyxan från Rågsved. Som man funnit vid utgrävningar i Bränkyrka. Under senneolitikum, eller den yngsta delen av bondestenåldern cirka 2400 till 1800 f.Kr. var det inom dagens innerstad bara de högsta bergen som stack upp ur havet som exempelvis Skinnarviksberget och Katarinaberget på Södermalm, Stadshagen och Kronoberget på Kungsholmen. De höga delarna av Stora Essingen och Skansenberget på Södra Djurgården över Åsön, Södermalm, gick i västöstlig riktning en vattenförbindelse från dagens Tantolunden till Tegelviken, som så småningom blev till en vik från Tantolunden till Åsöns mitt. Under brons och tidiga järnåldern, cirka 1800 f.Kr. till 900 e.Kr., låg Stadsholmen fortfarande under vatten eftersom landytan låg ungefär 10 meter lägre än idag. Många fynd och boplatser från sten-, brons och järnålder har samtidigt hittats i omgivande områden. Åsön reste sig dock allt mera ur havet och på öns mitt blev, blev fatburen kvar av havsviken. När fatburen utdikades på 1860-talet fann man de äldsta spåren av mänskliga bosättningar inom det som skulle bli Stockholms stad. Fynd av skålgropar i Höga Lidsparkens västra del bekräftar att det funnits boplatser från bronsåldern på flera håll på Åsön. Den moderna bebyggelsen har dock utplånat nästan samtliga spår av forntida bosättningar i innerstaden. Under bronsåldern var även Årstafältet en havsvik med bosättningar längs dess stränder. 1958 till utfördes stora utgrävningar på Årstafältet innan Årsta partihallar skulle byggas. Bland annat upptäcktes gravfältet med 200 gravar från bronsåldern som daterades till år 0 till 200 e Kristus. Järnålder och vikingatid Vid järnålderns mitt och vikingatiden, cirka 500 1100 efter Kristus, stod vattnet cirka fem meter högre än idag. Birka och sedemera Sigtuna var fortfarande av betydelse, och i Stockholms omgivningar fanns talrika boplatser och gårdar vid samma tid. Bland dessa kan nämnas Kaknäs, Vallmundsö, Ålsten, Riksby, Årsta, Valla och Örby. I samband med bygget av Kungsgatan genom Brunkebergsåsen fann man ett järnsvärd från början av vår tideräkning och på Brunkebergsåsen inne i Stockholm hittades ett par ringspännen av brons och en järnyxa från 1000-talet. Strandförskjutningar på grund av landhöjningen och vattennivåernas variationer sker oftast i trappsteg. Och på 1200-talet tog landhöjningen och vattensänkningen återfart Och Mälaren skars av från Östersjön. Flera källor nämner ett fiskeläge, Agnefit, som kan ha utgjort en by som utvecklades till staden Stockholm. Byn Agnefit var sannolikt belägen på det som idag kallas Riddarholmens västra del under det vikingatida 800-talet. En alternativ placering sätter Agnefit på Stadsholmens sydspets, norr om Dagens Slussen. Byn Agnefit har dock inte bekräftats genom arkeologiska fynd. Mellan 970 och 1020 anlades en pålspärr av ekstockar och eventuellt kedjor i Norrström, som på den tiden var segelbar. Pålspärren dokumenterades under ombyggnadsarbetena av riksdagshuset 1978–80, då man också upptäckte fler befästningsarbeten på dagens Helgeandsholmen. Senare anlades ett kastell på Stadsholmen i form av ett stentorn. Tornet kom att utgöra den första delen av slottet Tre Kronor, där kungliga slottet ligger idag. Läget var strategiskt utvalt, då man därifrån kunde kontrollera sjöfarten i Norrström mellan Mälaren och Saltsjön. Den medeltida historikern Snorre Sturlason, som besökte Sverige 1219, nämner sundet Stocksund i förbindelse med Olof den Helges vikingatåg i Mälaren år 1007. Snorres Stocksund var sannolikt ett namn för dagens Norrström. Men en alternativ tolkning är att ordet avser Almarestäket. Snorres beskrivning av Stocksund stämmer dock med de faktiska förhållandena för Norrström under 1200-talets första hälft. Snorre beskriver att det fanns en kastal, ett försvarstorn, vid platsen. Betydelsen av ordet Stockholm kommer troligen från den av stockar konstruerade pålspärren över Norrström. En alternativ tolkning bygger på att ordet stock på fornsvenska också betyder en samling av. Det skulle kunna tolkas som att ordet Stockholm står för en samling av holmar. Vid en arkeologisk undersökning år 1998 av kvarteret Tyfon 9 i dagens Gamla stan hittades en mur som troligen tillhört en byggnad i sydvästra delen av nuvarande fastighet. Ett kulturlager med trärester påträffades och kol-14 daterades till 980 till 1160 e.Kr. Som årtal för stadens grundande anges som äldst 1187 i Visbykrönikan. Medeltiden 1200 till 1400-talen. Stockholms grundande och Birger jarl. Det finns olika uppfattningar om när själva staden Stockholm grundades eller växte fram. Vissa forskare menar att Stockholm hade utvecklats till en större handelsstad och Sveriges huvudstad före år 1200. Medan andra menar att Stadsholmen mestadels var jordbruksmark år 1250 och istället upplevde en snabb expansion till en stad efter att borgen hade byggts färdigt. Det äldsta angivna årtalet för stadens grundande i medeltida källor anges till år 1187. Enligt Visbykrönikan. Enligt denna notering grundades Stockholm till följd av härjningen av Sigtuna 1187. Uppgiften är dock ifrågasatt då den först nedtecknades omkring 1410. Själva benämningen Stockholm finns dokumenterad från 1252 i form av två pergamentbrev skrivna på latin och undertecknade av Birger Jarl. Det första är skyddsbrevet för Fogdö kloster och är författat i juli. Och det andra är ett brev från 19 augusti där Birger och ärkebiskopen i Uppsala instruerar allmogen i land att betala tionde till domkyrkan. Jarlen Birger Magnusson, Birger Jarl, är den som av tradition uppges som grundare av staden. Ett dokument som anger att staden grundades av Birger Jarl är Erikskrönikan, vilken författades på 1320-talet. Enligt krönikan var syftet med grundandet av Stockholm att skapa ett lås för den rika Mälarregionen och därmed förhindra plundringar av pirater och fientliga flottor från Östersjön. Erikskrönikan skriver så här, med lätt moderniserad ortografi. Citat. Birger Hjäl, den vise man. Han lot Stockholms stad att bygga. Med digert och mycken hygga. Ett fagert hus och en god alla leds var gjort som han bad.” Slutsitat. Fästningsstaden Stockholm. Från början var staden en fästningsstad där handeln kom i andra hand. Stockholm bildade dock snabbt ett centrum för både Mälardalen och för östra Sveriges handel. Under 1250-talet slöts ett handelstraktat med Lübeck och ett med Hamburg 1261. I Gamla stan finns resterna av stadens äldsta kända byggnader eller byggnadsrester. Exempelvis Slottet Tre Kronor, som var en borganläggning som Birial lät påbörja vid 1200-talets mitt och byggnader på Helgansholmen från 1200-talets slut. Vid utgrävningar i den så kallade Riksgropen 1978 fann man rester efter stadsmuren, Helganshuset och andra husgrunder från 1200-talet. Av allt detta är inget kvar idag ovan jord. När det gäller bevarade byggnadsverk är det oftast kyrkliga eller kungliga byggnader, eftersom dessa i regel var uppförda i beständiga byggnadsmaterial Enklare trähus finns inte kvar från denna tid. Birger torn ansågs länge vara Stockholms äldsta bevarade byggnad. Men det är ett försvarstorn i Gustav Vasas befästningsverk från omkring 1530. Idag anses delar av Riddarholmskyrkan från 1280-talet vara Stockholms äldsta bevarade byggnad. Medan Riddarholmskyrkan blev kungligheternas begravningskyrka så blev Storkyrkan kröningskyrka. Även Storkyrkan har liksom Riddarholmskyrkan byggts om och till åtskilliga gånger. Rester av den första 1200-talskyrkan finns i tornets norra mur. Storkyrkan, eller Sankt Nikolai kyrka, är domkyrka i Stockholmstift. Den borg som gradvis byggdes ut till slottet Tre Kronor uppfördes av Birger runt det befintliga tornet. Kärntornet omgärdades från början endast av en enkel försvarsmur. Den påbörjade industriella gruvdriften i Bergslagsområdena gav ett betydligt rikare handelsutbyte med Tyskland och utskeppningshamn för de nya handelsvarorna blev Stockholm. Mälaren kom snabbt att få en ökad betydelse, samtidigt som de lokala hamnarna för bergsbygderna Västerås, Arboga och Köping fick ett stort uppsving. Allt detta kom Stockholm till godo, som den stora uppsamlingshamnen vid Mälarens lås. Stockholm blev dessutom centralhamn för all handel med Bottenviken, såväl de norrländska som de finska, och undantaget. Från vilka laster av skinn, hudar och fisk fördes ut. Stapeltvång genomdrevs i början av 1300-talet för Roslagen och hela Botniska viken. Försäljning av varor från dessa områden fick endast ske i Stockholm. Handelsstaden Stockholm Omkring 1300 hade Stockholm, med sitt handelsstrategiska läge, mellan Mälaren och Saltsjön, utvecklats till regionens viktigaste handelsstad. Under seklet som följde etablerades det första gatunätet och längs stadens stränder anlades bryggor. Till skillnad från andra nordiska medeltidsstäder låg Stockholms huvudtorg, Stortorget, inte vid en huvudväg. Torget utgjorde istället själva mittpunkten för stadens gatussystem. Från Stortorget strålar ett antal gator, brinkar, ursprungligen naturliga raviner, och gränder ut i alla riktningar. En övergripande stadsplanering tycks inte ha funnits, utan gatusträckningarna följde naturens förutsättningar. De äldsta kända gatunamnen från det medeltida Stockholm är Köpmangatan, på latin *in medio vici dicti köpmangatu, på köpmännens gata, från 1323. Och Skomakargatan, på latin, In vicio sutorum, på skomakarens gata, från 1337. Båda utgår från Stortorget. Namnen visar att det hade etablerats köpmän respektive skomakare längs dessa gator. Nedanför Köpmangatan finns ett annat viktigt torg, Fiskartorget. Idag Köpmantorget. Redan på 1300-talet hade bebyggelsen utanför stadsmuren blivit så omfattande att den gamla stadsmuren förlorade sin betydelse. Kring första halvan av 1400-talet hade Stockholm uppskattningsvis 5000 invånare och var under slutet av medeltiden Sveriges folkrikaste stad med svenskar, finländare och tyskar. Tyskarna hade en mycket stark ställning i Stockholm, där det bland annat stadgades att hälften av medlemmarna i stadens råd skulle vara tyskar och hälften svenskar. Den lilla staden på Stadsholmen var trångbord och hygienen var usel. Rent vatten var sällsynt, vilket ledde till att sjukdomar frodades. Den täta bebyggelsen i trä var dessutom orsak till många svåra bränder. Stockholm hade utvecklats till en viktig handelsplats inom Hansan och den ursprungliga trähusbebyggelsen ersattes mer och mer av stenhus i Stockholms centrum. Som då var Gamla stan. Alltså Stadsholmen, Riddarholmen, Helgansholmen och Strömsborg. Handelsstaden Stockholm importerade salt, kryddor, öl, vin, kläder och lyxvaror. Som siden, vapen och rustningar. Exportvaror var järn och koppar från Bergslagen. Liksom mer lokala hudar, torkad fisk, smör och pälsar. Riksrådets privilegiebrev 1436 är Stockholms äldsta bevarade privilegiebrev. Och utfärdades den 1 maj 1436 av Riksrådet. Som tack för den citat, ”troskap och tjänst som rådet och menigheten i Stockholm hava riket och oss bevisat”. Slut Privilegiebrevet anses markera början på Stockholms rikspolitiska storhetstid och roll som huvudstad. Slitningar inom Kalmarunionen innebar påfrestningar mellan centralmakten Danmark och Sverige, vilket ledde till Engelbrektsupproret på 1430-talet. Den slutliga brytningen mellan länderna och Kalmarunionens upplösning skedde vid slaget vid Brunkeberg den 10 oktober 1471. Händelsen finns symboliserad i Storkyrkan, i statygruppen Sankt Göran och draken. Där Sankt Göran föreställer Sten Sture den äldre och draken Danmark. Vasatiden, 1500-talet. Under 1500-talet blev det tyska inflytandet mer påtagligt än tidigare. Alla i ledande ställning talade lågtyska och antog tyska seder och bruk. Från denna tid finns fortfarande lånord i svenska språket, som borgmästare och rådhus. Staden hade i början av seklet mellan 7 000 och 8 000 invånare. På 1570-talet hade befolkningen ökat till omkring 9 100 invånare. Ungefär fem gånger så många som i den näst största svenska staden som då var Uppsala. År 1520 invaderades Sverige av Danmarks kung Kristian II. Stockholm försvarades av Sten Sture den yngres änka Kristina Nilstotter. Kristian II ville undvika en längre belägring och träffade därför avtal om att få inta staden mot en rad eftergifter. 7 september 1520 överlämnades så Stockholms slott till danskarna. Och den 4 november kröns Kristian II som Sveriges kung i Storkyrkan. Redan den 8 november avrättades en rad av Kristians motståndare i det som kom att kallas Stockholms blodbad. På midsommarafton 1523 gör Gustav Vasa sitt intåg i Stockholm. Under dennes tid som kung stärktes Stockholms betydelse i och med att han byggde upp en stark centralmakt. Gustav Vasas mål var att bryta biskoparnas politiska makt i landet. Han stärkte kronans finanser genom en slags expropriation av kyrkans egendom, som kallas Gustav Vasas reduktion. I Stockholm övertog kungen Klara klosters och Gråbrödra-klostrets stora jordegendomar. Även munklägret på Kungsholmen tillfäll kronan. Teglet från de rivna klostren används för bygget av försvarsanläggningar på Riddarholmen och kring slottet. Talrika kyrkor på malmarna revs och munkarna fördrevs. Helgansholmen förvandlades till ett kungligt stall. På några av Frans Hogenbergs kolorerade kopparstick, Stockholmsvina i Civitates Orbis Terrarum syns röda hustag på malmbebyggelsen. Men taken var inte röda, utan gråa eller gröna. Vilket intryck staden gjorde på en besökare kan illustreras av en deltagare i en holländsk beskickning 1614. Han skrev Vid ankomsten tog sig staden alldeles grön ut. Ty husen har alla avplattade tak täckta med grönskande grästorvor och på en del låter man getter gå och beta. Stormaktstiden. 1600-talet. I början av 1600-talet var Stockholm fortfarande en medeltida stad med trånga gränder och enkla trähus. Stockholmsmiljön var så torftig att man skämdes när utländska potentater skulle bjudas till staden i samband med Gustav II Adolfs begravning 1632. Det var en anblick som rent av kunde underminera Sveriges internationella auktoritet. Stadens befolkning uppgick till omkring 9000 personer. År 1602 skildes Norrmalm från staden och hade under ett 30-tal år egen statsrätt Egen magistrat. Egna riksdagsfullmäktige. Och brukade eget stadsvapen och sigill. Då malmen 1635 åter förenades med staden omfattade bebyggelsen 1000 gårdar mot 100 år 1609. Med Sveriges stormaktstid utvecklades Stockholm på kort tid till en huvudstad av europeisk betydelse. Trettioåriga kriget hade till en början varit mycket lönsamt för Sverige och kraven på att Stockholm skulle vara en representativ storstad växte. Omfattande stadsplaneringar påbörjades under 1620-talets slut med början på Stadsholmens sydvästra del som hade förstörts i stora branden 1625. Rollen som Sveriges förvaltningscentrum och officiell huvudstad befästes genom 1634 års regeringsform. Då kungahus, regering, riksdag och centralförvaltning samlades till staden. Det ledde till en omfattande inflyttning av såväl vanliga medborgare som köpmän, politiker, ämbetsmän, militärer och en växande intellektuell elit. I Stockholm låg även rustningsindustrin och krigsflottans utsköpningshamn. Här fanns den centrala förvaltningen och rikets styrelse. Samtidigt uppmuntrades bildandet av handelskompanier. Mer än två tredjedelar av utrikeshandeln gick via Stockholm. De adelsmän som gjort sig stora förmögenheter genom krigen anlade ståtliga palats inne i staden. På malmarna, främst Södermalm, anlades malmgårdar av de rikemän som föredrog att inte bo i den osunda staden. Även på andra områden ville makten visa Sveriges storhet. Ett stort örlogsskepp, regalskeppet Vasa, byggdes och sjösattes, men skön redan på sin jungfruresa den 10 augusti 1628 utanför Bäckholmen. Där skulle det ligga till den 24 april 1961. År 1625 härjade den stora vårdelden västra delen av Stadsholmen. Där lades sedan ut ett av stadens första rätvinkliga gatunät längs de båda nord-sydliga Nygatorna. FLEMMINGS rutnät och MALMANNAS planering. På 1630 till 1640-talen utvecklades under amiralen och överståthållaren Claes Larsson Fleming de första regleringarna på norr och södermalm. Allt under överinseende av hans chef Axel Oxenstierna. Idéerna kom från renässansen. Det skulle vara regelbundna och rätvinkliga rutnät av gator och kvarter. Där huvudgatornas riktning visade mot slottet. År 1636 erhöll generalkvartermästaren Olof Hansson Örnehuvud, som var Flemmings närmaste man, regeringens uppdrag att göra citat ”en design på gatorna så på malmarna som här i staden, tagandes de så breda som han någonsin kan”. Örnehuvud var elev och medhjälpare till Generalmatematikus och kartografen Anders Bure. Och Båda hade tidigare utarbetat planer för Jönköping och Göteborg. Till sin hjälp hade de även experter från Holland. Den som stod för själva planarbetet var stadsingenjören Anders Torstensson. I mars 1637 restes de första mätpinnarna nedanför Hötorget för att staka ut Store Konungsgatan, senare Drottninggatan. Store Konungsgatan drogs rakt över den befintliga trähusbebyggelsen Klara kyrka fick stå kvar i ensam majestät. I november 1641 beslutade riksrådet att starta rivandet på Södermalmen. Stadsplanen för Södermalms nordliga delar, från 1641 eller 1642, upprättades troligen också av Anders Torstensson, då den bär tydligt hans handstil beträffande terränganpassning, utformning och variation. Även över Kongsholmens östliga del lades ut ett rutnät med huvudriktning mot stadens centrum och slottet. Regleringen innebar att hundratals hus och gårdar revs eller flyttades för att ge plats till ståtliga stenhus. Med tanke på stadens storlek var det en omvandling som till sin omfattning var vida större en omdaning av Stockholm city på 1950 till 1970-talen. Den så kallade Norrmalmsregleringen. Det skulle ta tid innan Flemings fylldes med bebyggelse. Den stora utbyggnaden av Stockholm stannade av vid 1670-talet. Befolkningen hade växt explosionsartat, från 9000 personer år 1630 till ungefär 35 000 år 1650 och vidare till 60 000 invånare år 1685. Men därefter minskade ökningstakten. De många krigen, stormaktsvällets undergång kombinerad med statsfinansiella problem och den svåra pesten ledde till att befolkningen tidvis minskade. Den 29 juli 1695 utfärdades av Stockholms rådhus ett dekret hur man skulle hålla sin svin Antingen i staden, eller på den del av Malmö som hus bebyggda är. Straffet för att inte hålla sina svin på ett korrekt vis var 40 marker. År 1697 eldhärjades slottet Tre Kronor i den stora slottsbranden. Det enda som återstod efter branden var i stort sett norra gaven mot Norström. uppförd 1692 efter Nicodemus Tessin den yngres ritningar. Återuppbyggnaden av slottet inleddes omedelbart, men kom att avstanna 1709 och återuppstod inte förrän 1727. Det nya slottet skulle inte komma att stå klart förrän på 1750-talet. Kungafamiljen flyttade under tiden till Wrangelska palatset på Riddarholmen. Borgarnas stad och upplysningen 1700-talet Början av 1700-talet innebar slutet på Sveriges ställning som stormakt. Under 1710-talet drabbades Stockholm av pesten. I mitten av 1700-talet hade Stockholm fortfarande omkring 60 000 invånare och var Sveriges största industristad. I faktorierna på malmarna gjordes försök med att tillverka siden, från inhemskt odlat silke, till tobaksodlingar. Allt i avsikt att göra landet oberoende av onödig import från utlandet. Under denna period, frihetstiden och upplysningen, förflyttades stadens centrum till Norrmalm, där ståtliga palats och institutionsbyggnader uppfördes. Under Gustav IIIs regenttid 1771 till 1792 upplevde staden ett kulturellt uppsving. På kungens initiativ tillkom bland annat Hagaparken, Musikaliska akademin, Målar och bildhuggarakademin, Svenska teatern, Gustav IIIs opera, Kungliga balletten, Svenska akademin, samt Vitterhets-, Historie och Antikvitetsakademin. Gustav III storslagna plan för Stora Haga slott i Hagaparken förblev bara en dröm och ett påbörjat byggnadsprojekt. Uppförandet hann inte mer än till grunden innan kungen mördades i mars 1792 och bygget avstannade. 1700-talet var upplysningens tidsperiod. Att forska, systematisera och registrera låg i tidens anda. Det var vid samma tid som Carl von Linné la grunden för den moderna nomenklaturen inom biologin och den moderna systematiken som grupperar växter och djur. Med Petrus Teleus stockholmskarta General Scharta över Stockholm Med malmare Från 1733 kom ordning och viss stabilitet i gatunamnet. Teleus karta var den första tryckta kartan med angivna gatunamn. Kartan visade inte bara gatunamn, utan även kvartersbeteckningar med tätskrivna förklaringar längs kartans sidor. Teleus karta blev även, genom sin officiella karaktär, det dokument som tog över om det fanns flera namn för samma gata. Tryckplåtarna till kartan finns fortfarande kvar i Stockholms stadsarkiv. År 1728 kom den första adresskalendern. Och 1740 den första alfabetiska förteckningen över Stockholms gatunamn. 1763 förordnade en kungörelse att gatu och grändnamn skulle anges på tavlor uppsatta på husen. Och först 70 år senare den 7 mars 1832 kungjorde betet att husen skulle numreras efter gatan och ej som tidigare inom kvarteret. Industrialismen 1800-talet Första hälften av 1800-talet innebar en stagnationsperiod för Stockholm, liksom för hela Sverige. Staden hade 71 000 invånare år 1810. Trångboddhet, fattigdom, svält, bristande hygieniska förhållanden och grasserande sjukdomar var stora problem. Missväxten i jordbruket ledde till att många människor från landsbygden sökte sig till staden, där de hade svårt att finna sin försörjning. Dödligheten var mycket hög. Även mätt i jämförelse med andra europeiska storstäder. Det var den sanitära situationen som var mycket otillfredsställande vid 1800-talets mitt. Ännu på 1850-talet dog var tredje barn före ett års ålder. Och medellivslängden i Stockholm var endast 20 år för män och 26 år för kvinnor. Industrialiseringen kom igång på allvar i Sverige under 1860 och 70-talen. Denna period kom att bli en av stadens mest expansiva perioder. Nya arbetstillfällen skapades, liksom nytt investeringsvilligt kapital. År 1870 hade Stockholms folkmängd expanderat till 136 000 individer. Stockholm hade då ungefär 2,5 gånger så stor befolkning som landets andra stad, som nu var Göteborg. En ny stadsplan togs fram under ledning av stadsplaneraren och politikern Albert Lindhagen. Den hade sin förebild i bland annat Berlins och Paris stadsplaner, och dess rätlinjiga system av esplanader, stjärnplatser och alléer gjorde Stockholm till en storstad. Den 18 december 1853 tändes den första gaslyktan på Norrbro med gas som kom från Klara gasverket. Så sent som 1861 invigdes Stockholms första vattenverk, Skanstullsverket vid Årstaviken. Och Stockholms första elektricitetsverk blev Brunkebergsverket vid Regeringsgatan, som började leverera 110 volt likström den 13 september 1892. Även kollektivtrafiken satte igång med hästdragna spårvagnar och bussar. Järnvägens tillkomst hade en stor betydelse för stadens utveckling. År 1860 invigdes den första banan till Stockholm, då linjen mellan Stockholm och Södertälje öppnades för trafik. Järnvägstationen Stockholms södra, placerades på Södermalm, på den plats som idag kallas Södra stationsområdet. Sex år senare invigdes järnvägen mellan Stockholm och Uppsala. Stationen för denna bana, Stockholms norra, låg vid Norra Bantorget. Av stor betydelse för järnvägens utveckling i Stockholm var dock beslutet om byggandet av den så kallade Sammanbindningsbanan, från Södermalm till Norra Bantorget, med en ny järnvägsstation på Norrmalm, Stockholms centralstation. Sammanbindningsbanan invigdes år 1871. Övriga järnvägslinjer som tillkom under 1800-talet var Stockholm-Västerås-Bergslagens järnvägar 1876, järnvägen till Värtahamnen, 1882. Den smalspåriga järnvägen. Stockholm-Rimbo järnväg. 1882-1884. Med slutstationen Stockholms östra. Samt Stockholm-Saltsjöns järnväg. Med slutstation vid Stadsgården. På 1880-talet och 1890-talet växte den nya stadsdelen Östermalm fram. På det som tidigare kallats Ladugårdslandet. Där hade tidigare legat förfallna stugor och ruckel, samt militära garnisonsbyggnader. Istället byggdes nu luxuösa stenhus i patricierstil för stadens överklass. Även på Södermalm, Kungsholmen och Norrmalm breddes stenstaden ut sig. I slutet av 1890-talet har Stockholm flest telefoner jämfört med världens städer. På 40 år hade stadens befolkning mer än fördubblats. Från 93 000 år 1850 till hela 246 000 invånare år 1890. Den moderna storstaden. 1900- till 2000-talen. Början av 1900-talet innebar en politiskt turbulent tid i och med arbetarrörelsens protester mot de usla arbets och levnadsförhållandena. Det första årtiondet präglades av stora demonstrationer och i vissa fall upplopp. Som vid storstrejken 1909. Det sena 1800-talet och 1900-talets första decennier innebar en enorm tillväxt för staden. Staden började därför att expandera snabbt utanför stadstullarna. År 1910 hade Stockholm 340 000 invånare. Tio år senare omkring 420 000. Kring sekelskiftet inleddes arbetet med att elektrifiera spårvägstrafiken. Under första världskriget avstannade bostadsbyggandet nästan helt. Bostadsbrist förvandlades till bostadsnöd. I början av 1920-talet fanns det bara ett land som hade en större trångboddhet än Sverige vid den här tidpunkten, och det var Finland. Mellan 1917 och 1924 byggdes cirka 2 500 nödbostäder för att lindra den största nöden. Olika förslag till subventioner och låneformer prövades, bland annat statens bostadslånefond 1924. Hyresgästerna slöt sig 1923 samman till Hyresgästernas sparkasse och byggnadsförening, HSB, som under arkitekt Sven Velander producerade många billiga och bra bostäder, som Kungsklippan på Kungsholmen i Stockholm. På midsommarafton 1923, på dagen 400 år efter Gustav Vasas intåg i Stockholm, invigdes Stockholms stadshus. Då hade det gått 16 år av projektering, planering och byggarbeten. Stadshuset, ritat av Ragnar Östberg, blev ett av Sveriges främsta byggnadsverk från nationalromantiken. I mitten av 1920-talet inleddes den så kallade egna hemsrörelsen Som syftade till att arbetar och hantverkarfamiljer skulle, på ekonomiskt fördelaktiga villkor, kunna skaffa sig ett eget småhus. Mellan 1925 och 1930 ökade bilismen i Stockholm med 100% från cirka 9000 motorfordon till cirka 17800. Och stadsplanerarnas största uppgift i den industrialiserade världen blev att anpassa staden till bilen. Så även i Stockholm. Under Yngve Larsson, som gatu och stadsbyggnadsborgarråd, och finansborgarrådet Jalmar, Mer samt stadsbyggnadsdirektörerna Albert Liljenberg och senare Sven Markelius. Skulle staden, och speciellt nedre Norrmalm, anpassas till bilen och den planerade tunnelbanan. Men även den omoderna, ohälsosamma och trånga stenstaden skulle anpassas till moderna krav. På kort tid invigdes flera stora infrastrukturprojekt. Kranebergsbron 1934. Västerbron 1935. Slussen 1935. Och Bromma flygplats 1936. Krigsår och funktionalism. Modernismen, eller funktionalismen, som stilformen kallades i Sverige, hade fått sitt genombrott i början av 1930-talet med Stockholmsutställningen 1930. Efter tysk förebild byggdes så kallade smalhus i bland annat Stockholmsförorterna Traneberg 1937, Hammarbyhöjden 1938 och Årsta 1943. Och för banrika finanssvaga familjer uppfördes subventionerade så kallade banrikehus. Alla hus byggdes med centralvärme och alla bostäder hade eget badrum med vattentoalett och rinnande kallt och varmt vatten. Ett för tiden modernt kök och de flesta även en balkong. En förgrundsgestalt inom stadsplaneringen av Stockholms nya förstäder var arkitekt Ture Bergens, medarbetare till Albert Liljenberg. Bergens skapade en lång rad stadsplaner Bland andra för Norra och Södra Ängby, Traneberg, Missommarkransen och Västertorp. Vid Ordengatan 31 öppnade 1941 Konsum Stockholm. Efter amerikanskt mönster Sveriges första självbetjäningsbutik. Snabbköpet låg i basarbyggnaderna vid Stockholms stadsbibliotek. Men det skulle dröja tills efter andra världskriget innan butiksformen slog igenom. Vid krigsutbrottet i september 1939 fanns inga allmänna civila skyddsrum i Stockholm. Men man började med schaktarbetarna för skyddsrummet Hötorget i oktober 1939. Det fanns inte heller något ordnat luftförsvar. Biltrafiken minskade drastiskt på grund av drivmedelsransoneringen. Stadsbilden präglades av cyklister, några gengasdrivna fordon och massor av vedtravar. Krigsvintrarna 1941-42 blev extremt kalla. Och sommaren 1942 rådde det svår matbrist trots ransoneringarna. Varje måndag klockan tre provades flyglarmssirener. Mörkläggning rådde och alla gatlyktor var släckta. Nationalmuseum evakuerade sina viktigaste samlingar redan 1939. Stockholms kraftiga tillväxt fortsatte till följd av Sveriges urbanisering. År 1940 hade staden 590 000 invånare. Den 22 februari 1944 fällde ett sovjetiskt bombflyg tre bomber i området vid dagens Eriksdalsbadet. Två föll mitt i parken Eriksdalslunden. Den tredje förstörde den nyuppförda friluftsteatern Eriksdalsteatern vid Årstavikens vatten. Det föll även bomber på andra platser i södra Stockholm och i Strängnäs. Det blev inga skadade, men fönsterrutor gick sönder och smällen hördes över stora delar av Stockholm. Hade bomberna fällts några sekunder senare hade de träffat det nyuppförda Södersjukhuset. Om bomberna föll av misstag eller med avsikt är höljt i dunkel. Men de utlöste i alla fall en förhöjd diplomatisk aktivitet mellan Stockholm och Moskva. Det var enda gången som bomber föll över Stockholm under andra världskriget. Händelsen beskrivs närmare under bombningarna av Stockholm och Strängnäs 1944. Efterkrigstid och modernisering. Andra världskriget innebar ett avbräck i Stockholms utveckling till en modern, bilanpassad storstad. Men omfattande planer för Stockholm efter kriget fanns uppgjorda och skulle omedelbart sättas i verket när freden skulle komma. I juni 1945, alltså bara en månad efter fredsdagen, klubbades 1946 års cityplan av stadsfullmäktige. År 1947 fanns 95 biografer i Stockholms innerstad. Vilka koncentrerade sig kring vissa gator. Kungsgatan, Birger Jarlsgatan, Götgatan, Hornsgatan och Sankt Eriksgatan. Flaggskeppen var Röda Kvarn från 1915 vid Biblioteksgatan. Och Gunnar Asplunds Skandia från 1923 vid Drottninggatan. På 1950-talet inleddes det som kallades normansregleringen eller citysaneringen. En process som planerades redan på 1930 och 40-talen och kom att genomföras under hela 1960-talet och en bit in på 1970-talet. Den innebar en omdaning av främst stadsdelen Klara i centrala Stockholm. Bostads och affärsbyggnader revs för att ersättas med kontorsbyggnader och affärskomplex. Även stadens topografi förändrades i och med att stora delar av Brunkebergsåsen sköktades bort. Motiven var att Stockholms politiska ledning ville skapa en modern stadskärna för handels och näringsliv, det så kallade Stockholm city, med fungerande kommunikationer för den växande staden. Den 1 oktober 1950 invigdes den första delen av Stockholms tunnelbana, mellan Slussen och Hökarängen. Och då tunnelbanan skulle dras vidare genom centrala Stockholm krävdes att många byggnader revs. De främsta exemplen på denna utveckling är områdena kring Hötorget och Sergels torg. Under 1960-talets senare del växte protesterna mot vad man såg som hänsynslöst skävlande av bebyggelsen i innerstaden. Något som kulminerade under Almstriden i maj 1971. Bostadsbristen var stor efter andra världskriget. Till år 1955 hade invånarantalet ökat till 789 000. På stadsplanekontorets initiativ gick man till och med ut med affischer. Där man varnade för en inflyttning till Stockholm. Eftersom det saknades bostäder. För att lösa problemet behövdes en generalplan och en generalplansutredning. Den började sitt arbete 1944. Och redan 1945 lades programmet till generalplan fram i form av en skrift, Det framtida Stockholm. Gruppen som hade arbetat fram programmet bestod av Erland von Hofsten, Göran Sidenblad, Carl Fredrik Alberg och Sven Lundberg. Sven Markelius deltog mycket aktivt i arbetet och Yngve Larsson hade åter lyckats säkerställa de nödvändiga anslagen för att bedriva generalplansutredningen. Vällingby, med sitt centrum, innehöll direkt från början alla viktiga delar som krävdes för en fungerande satellitstad. Arbetsplatser, bostäder och centrum, senare döpt till ABC-stad. Arkitekterna Backström och Reinius hade fått uppdraget att utforma det nya centrumet. Här tillämpade de idéer från USA, med varierande volyms och fasadgestaltning i olika material. Nu var inte kyrkan längre mitt i byn, utan köptemplen. Förorternas framväxt. Idén med förstäder längs tunnelbanan fortsatte på 1960-talet med Bredäng 1962, Skärholmen 1968 och Tensta 1970. En del av dessa blev rena sovstäder. Ibland hade tunnelbanan inte hängt med i utbyggnadstakten och inte alla nya förstäder var så lyckade som Vällingby. Bredäng, Skärholmen och Tensta hörde redan till de enformiga bostadsområden som uppstod inom miljonprogrammets ram. Här tillverkades höga bostadshus genom industriell produktion med betongelement som byggde på modulmått, 2,4 x 2,4 meter. Och husens inbördes avstånd bestämdes i hög grad av byggkranarnas räckvidd. År 1960 började man planera Stockholms inre och yttre trafikleder och inom ramen för 1960 års trafikledsplan för Stockholm presenterade trafikledssystem för staden. Radiella infartsleder skulle leda ut till Ekerö, Enköping, Uppsala, Lidingö, Nacka, Nynäshamn och Södertälje samt till de nya eller planerade satellitstäderna som Vällingby, Farsta och Skärholmen. Infartslederna skulle ansluta till en ringled med hög kapacitet och därmed avlasta stadens gatunät. Ringen skulle utgöras av Essingeleden, Norra länken, Vallhallavägen, Österleden och Södra länken. På 1970-talet ändrades synen beträffande bilen som det viktigaste transportmedlet och de stora vägplanerna konkretiserades i långsammare takt. Dennis uppgörelsen var en överenskommelse mellan Moderaterna, Socialdemokraterna och Folkpartiet, att under 1990-talet genomföra specifika investeringar i vägar och spårtrafik i Stockholms län. Överenskommelsen slöts 1992 och innebar bland annat att Stockholms ringled skulle byggas färdigt och att en västlig förbifart skulle anläggas. Så blev det dock inte. Denningspaketet upplöstes i februari 1997. I samband med högertrafikomläggningen den 3 september 1967 försvann spårvagnarna från Stockholms gator. Endast de spårvagnslinjer som gick helt på egna banvallar, Nockebybanan och Lidingöbanan, blev kvar. 1991 invigdes Djurgårdslinjen. En museispårväg mellan Normanstorg och Valdemarsudde-Bellmansro på Djurgården. I denningspaketet beslutades om att bygga en snabbspårväg. Tvärbanan. Den invigdes 2000 och stod klar i sin nuvarande sträckning 2002. Vissa delar av tvärbanan går på gatumark. Omdaningen av Stockholms innerstad och utflyttningen till miljonprogramsområdena tillsammans med utgläsning av bebyggelsen, kontorisering och sammanslagning av små lägenheter till större, fick omfattande följder för Storstockholms demografi. Stockholms kommun nådde en topp på 810 000 invånare 1961. Men under de följande 20 åren minskade folkmängden, till att 1981 endast uppgå till 674 000 personer. Däremot har befolkningen i kranskommunerna ökat i antal. Folkmängden i Stockholms kommun har under de senaste åren ökat med cirka 100 000. Sekelslut och 2000 Den 28 februari 1986 sköts Sveriges statsminister Olof Palme i korsningen Sveavägen-Tunnelgatan till döds. Brottsutredningen, Brottsutredningen kring Palmemordet blev Sveriges största och dyraste någonsin. Palmemordet är ännu inte uppklarat. Strax efter stängning på morgonen den 4 december 1994 utfördes Stureplansmorden vid nattklubben Sturekompaniet på Stureplan i Stockholm. En ordningsvakt och tre gäster dödades då Tommy Zethraeus öppnade eld rakt in i entrén. Efter 2000-talet startades ett antal stadsutvecklingsprogram för att tillgodose den ökande befolkningen med bostäder. Enligt prognoserna i regionalplanen kommer Stockholms stads befolkning att öka med 150 000 personer fram till 2030 vilket motsvarar ett behov av 80 000 nya bostäder. Översiktsplan 99 pekar ut ett stort antal utvecklingsområden där 60 000 nya bostäder skulle kunna skapas. Dessa utgörs huvudsakligen av gamla industri och hamnområden som kan bli till attraktiva bostäder. Som projekt Liljeholmskajen och Lindhagen, med sjönära bostäder vid Årstaviken respektive Hornsbergstrand och projekt Norra Djurgårdsstaden i stadsdelen Hjorthagen samt Hagastaden på gränsen mellan Stockholm och Solna. Ytterligare 20 000 nya bostäder ska kunna skapas genom förtätning inom redan befintliga bostadsområden. Den 3 januari 2006 inleddes det så kallade Stockholmsförsöket, som pågick till 31 juli 2006. Det är ett försök med trängselskatt för biltrafiken i Stockholms innerstad. Tillsammans med utvidgad kollektivtrafik. I samband med riksdagsvalet 17 september 2006 genomfördes folkomröstningar i flera kommuner för att få svar på vad länsinvånarna själva tyckte. En folkomröstning efter försöket ledde till att det permanentades den 1 augusti 2007. Dagens avsnitt lästes in av mig, Mattias Halberg. Följ oss gärna på Twitter, @lexiconpod eller på Facebook.com, snedstreck lexikonpodd. Ett nytt avsnitt av lexikon kommer nästa torsdag. På återhörande då.